De som lyckas är de som vågar liksom, kan man säga, ta rädslan i handen och gå med den. Och det är något mäktigt i det att våga ta de där besluten som känns rätt i magen oavsett vad man har för känslor. Och jag känner också personligen att jag är så motiverad inför den här säsongen. Jag hade väldigt bra anbud både från USA och Europa, eller stanna kvar i Milan eller i Sverige. Men det var en pensionsbeslut och någonting som kändes helt rätt. Och jag kände att jag vill ge tillbaka till någon som satsar så pass mycket. Så det känns lite som en present till någon som ritar om hela damfotbollskartan. För Michelle Kang är ju också, hon är ju också ägare eller majoritetsägare i både Washington Spirit och Lyon. Fanns det någon gång liksom att samtalet gick åt de hållen istället för Lionesses? Främst mot USA. Men det var ju ganska snabbt in på att man vill ha in en spelare av min kaliber. Men också erfarenheten jag har att leda det här laget så snabbt som möjligt, helst inom 1 år. Jag har bara väntat på att någon som henne ska gå in i damfotbollen, satsa allt på det och se hur långt man kan gå när man väl har investerat. Det är därför jag tyckte att London City Lionesses var så pass spännande, för att när man har investeringar, hur snabbt kan man nå framgång? Jag är livrädd för det, för jag vet inte vad som väntar mig. Jag vet att laget kommer vara betydligt bättre än jag signade för Real Madrid innan det blev Real Madrid, så var det Tacon. Så jag har ju gått igenom den här resan. Hur mycket skulle det kunna försämra dina chanser i landslaget att du spelar i division 2? Det är klart jag informerade Peter innan mitt beslut. Jag tycker det var jätteviktigt så att han är redo och beredd, så att han inte får chocken. För jag känner att jag har tagit beslutet. Jag vill att du ska veta hur jag tänker, varför jag gör det och hela den biten. Och för hans del tyckte han att det var coolt. Liksom. Men sen tycker jag vi båda är på samma... Vi tänker samma i sättet av att vi vet inte vad det är för nivå på matcherna. Eller det kanske är bunkra fotboll. Liksom. Det är en annan sorts fotboll. Men jag sa liksom, om det är en dealbreaker, jag är fortfarande öppen liksom för att fortsätta. Men om det är en dealbreaker, säg till mig så jag får ändå ett värdigt hejdå. Nej, men han är nyfiken på det också. Så klart han måste komma ner och kolla nivån och allt det här. Minns du tillbaka till den tiden och vad känslan var hos dig då när du kom in i landslaget? Men det var någon känsla av att liksom, det här jag ska vara. Det här jag kan utvecklas och ta nästa steg på något sätt. Och då hade man ju alla de här äldre gardet. Nu är man själv det äldre gardet. Vilket när jag kom in så tyckte jag att de var hur gamla som helst. Jag vet inte om folk får den uppfattningen om man känns så gammal. Ingen aning, men det var någon sorts respekt och man fick liksom lära sig så pass mycket, och just standarden var mycket högre. Hur ser du på svensk fotbolls framtid med alla talanger och alla unga som debuterar nu? Men jag ser ljus på den. Jag tycker att vi har fått fram väldigt många fina talanger som har enorma kvaliteter. Men det är där vi inte får stanna, för jag tycker ibland kan det vara så här, vi har talanger men man glömmer bort lite the grit så att säga. Att man måste kämpa, du vet, att man måste ge allt i allting så att det inte blir att man lever på talangen, utan själva jobbet måste fortfarande läggas ner. Och det kommer bestämma, för det enkla som finns är att slå igenom. Det handlar om att hålla sig i toppen, få erfarenhet, kanske testa att spela utomlands, eller det som gör att man bygger ner erfarenheten. Men just talangmässigt så har Sverige en fin framtid. Bara de spelarna som är här, vi tar in Idje, Felicia, Rosa, besitter ju väldigt fina kvaliteter. Sen måste det liksom också nästa steg behålla sig där liksom, och lägga ner det jobbet som krävs. Lite som kanske den förra generationen, där var det ju bara grit. Och sen kunde man utveckla talangen. Nu är det liksom att man har talangen, men sen måste det här också komma.